Hej och välkomna tillbaka till galenskapen som heter Margareta öppnar alla adventskalendrar som finns på hela marknaden för hon är lite dum i huvudet. Idag ska vi öppna den här fina kalendern, den är dubbelsidig och den är ifrån märket Decléor. Det är inte så man säger, men det är så jag tänker säga det. För att jag försökte googla franska uttal, men det är ju så satans helvetes jävla svårt, för jag kan inte prata ett ord franska. Jag är så ledsen, bli inte arga på mig. Låt oss börja med att öppna den här fantastiskt vackra adventskalendern. Som vanligt lämnar jag alla typer av reklamlänkar etc. här nedanför. Om ni är sugna på att handla den här kalendern eller någon annan. Missa inte heller att jag fortfarande tävlar ut massa kalendrar. Nyx, Bodyshop gånger 2, jag tävlar ut, gud vad jag är igång. Alla tre Lyko adventskalendrarna etc. De finns allihopa här på YouTube och på Instagram, så kika in dem. Nu börjar vi kolla på Decléor. Jag behöver min trusty pincett och vi börjar med lucka nummer 21. I den så är det någonting som jag la på marken. Varför flög den iväg? Det här är så jävla typiskt. Ska vi börja? Ska det vara på det här humöret nu i den här videon? Det går inte hörni. Då ska vi se, det här är Decléor, deras White Clay Daily Care. Vad? Oj oj. Ansiktskräm är det, med vit lera, titta. Det här är alltså en full size måste det ju vara. Anti-perfections white, det här är alltså en ansiktskräm med vit lera som förhindrar orenheter och ger en matt glöd. Gud vad spännande. Luktar jättegott. Jag har testat lite ifrån Decléor men inte jättemycket. Så jag hoppas att det finns mycket roligt här i som jag vill spara. För det känns jättekul. Kul att den börjar med en 50 ml full size dagkräm. Då ska vi se här då. Det blir ju ett himla snurrande på den här nu då. Som ni säkert förstår. Men det ska säkert gå bra. Här har vi nummer 2. Och den här kalendern är inte billig kan jag säga. I nästa så är det en sån här liten, ni vet, till ansiktet, en sån liten som man kan ta bort smink och sådär med från märket. Jag gillar de här, jag använder såna här typer av små handdukar väldigt mycket och väldigt ofta. Så jättespännande, jag ber om ursäkt i förtid att jag inte kan så mycket om de här produkterna som kommer. Jag tyckte jag såg tre på andra sidan. Men ja, jag tyckte det är kul också att öppna en kalender där jag kanske inte har så mycket åsikter så jag kan testa mycket. Verkligen, så ser jag det i alla fall, att någon kalender ska ju också vara nytt för mig. Det här är Decléors Black Clay Mask. Och det här är alltså en ansiktsmask som ska vara på i 10 minuter och hjälper mot orenheter och anti-imperfections är den. Spännande, en liten maskeluring. Fortfarande, den här ska jag spara, dagkrämen, den tror jag starkt på. Men det här är i alla fall en väldigt, väldigt dyr kalender. Ungefär som By Terry, Lancome etc. I de typer av prisklasserna. Och det är ett väldigt lyxigt franskt märke, så vi hoppas att den är värd det. Nummer 4. Vi har fått en shower gel. Vi har fått en bath och shower gel i ros. Den är plastplomberad. Då ska jag inte slita upp den. Men jag känner hur den doftar gott utav ros. Jag älskar ros, eller nej, älskar jag åt dig. Jag tycker mycket om ros. Det är inte en doft som stör mig eller som känns supertantig och så. Det är oftast så som folk beskriver den, men jag tycker verkligen om ros ändå. Så det blir kul, den får vi också testa lite. Jag har haft en produkt från Decléor tidigare som jag tycker väldigt mycket om. Och det är deras skrubb till kroppen. Jag hoppas att det finns en sån här. Jag vet precis hur den ser ut när den kommer. Men jag kan inte, jag kan inte säga exakt vad den heter eller så. Men det blir spännande. I nästa lucka så är det deras Antidote Concentrate Strengthening. Är det ett serum då? Det här måste ju vara det. Undvik ögonområdet. Det här är ett avancerat serumkoncentrat. 10 ml, riktigt schysst storlek. Det är allting hittills tycker jag. Jag vet ingenting om den här produkten, det står ingenting om produkten, jag måste googla det. Men det här är alltså ett koncentrat till ansiktet, så det står att den är fortifant och strengthening. Spännande! Ska vi så roligt och djupdyka då i det här märket? Nej! Åh, min pincett! Vad ska jag ta mig till?
I den här luckan så är det deras Black Clay Cleansing Gel till ansiktet. Och det här är då en rengöring till ansiktet. Och jag ska se om jag kan få fram någonting. Rensar och avlägsnar orenheter. Reducerar överskott av talg. Jättespännande. Jag kan tänka mig att de här två säkert är gjorda för att balansera en lite oljigare hud kanske. Eller oren hud. Jag har ju väldigt oren hud på den här delen av ansiktet om man säger. Så kanske kan man vara värt att testa hörni. Hittills så är det galet bra storlek i alla fall. Jättekul. Här är lucka nummer 7. I lucka nummer 7 så är det något litet pluttigt. Det är en facial toner. En återfuktande facial toner. Det är ju min typ av produkt däremot. Åh, luktar fantastiskt. Roligt. 15 ml toner. Lucka nummer 8. Oh, what do we have here? Oh, sunscreen eller? Nej. Sun-kissed screen. Mandarin värte. Är det en solskydd? Aha, det är en lätt pigmenterad dagkräm som ger en slätare hud med lyster. Oh, looks orange as fuck. Vi får kika på den. Jag gillar egentligen inte hudfärgade produkter i en kalender, det exkluderar ju extremt stora mängder människor. Men om den bara är väldigt, väldigt, väldigt lite pigmenterad så brukar det vara lugnt. Men vi får se. Schysst storlek i alla fall. Det var ett jävla vändande på det här. Någonting stort! Lucka nummer 10 så är det en bath och shower gel igen. Och det är deras lavender. Jag är inte så big fan av lavender, det vet ni om ni har tittat på mina adventskalenderöppningar. Den luktar inte illa på något sätt, men lavender är inte min största kärlek i livet. Då föredrar jag hellre rosen om jag ska vara ärlig. Men kul, 50 ml duschgeler är väl ändå väldigt nice. De är ju som sagt verkligen inte billiga. Lucka nummer 11 har jag här nere. Nej, varför? Vi har fått en sån här litet pappersprov på Decliors Aroma Essence, deras Essential Oil Serum. Vi vill inte ha de här. De här får inte vara med, speciellt inte i en så här dyr kalender. Get away from me. No! No! Lucka nummer 12. Oj. Och i lucka nummer 12 så är det en liten tub till. Och där är det deras... Light Day Cream är det här. Och den är i en OK-storlek. Det är ju 15 ml. Det är samma som de här har varit i allihopa. Jag förstår. Jag tycker det är bra när de har ungefär samma storlekar på saker. Då får man en bättre värdesbild och vad som är värt och sådär. Jag tycker det här är en schysst. Alltså 15 ml är ändå 15 ml. Det är inte att förpesta. Vi får se vad den resten av kalendern har att ge. Lucka nummer 12. Där har vi en eye gel. Det här ser ut att vara en full size då. Och det här är alltså en ögongel, en återfuktande ögongel som hjälper mot påsar under ögonen. Luktar typ ingenting. Spännande. Den måste vi testa. Älskar ögonkrämer, älskar ögongeler, älskar, älskar, älskar. Jag hoppas att de har ett läppbalsam. Det vet ni att jag älskar vid det här laget. 13 var ju det ju. Lucka nummer 14 har jag här. Ja, det är den här som jag haft förut som jag tycker jättemycket om. Det här är deras Thousand Grain Body Exfoliator. Jag har aldrig varit med om en exfoliering som är så mjuk och för att ha struktur i sig, för att vara en mekanisk skrubb, så är den extremt, extremt snäll och passar perfekt om man är torr. Absolut fantastiskt. Den här använder jag typ en gång i veckan. Det räcker. Absolut älskar. Den här kommer jag ha kvar för att jag älskar den. Jag hoppas att du får en kräm till kroppen också. Jag för mig att jag har använt en tidigare också och tyckte om i kombination med den. Men jag är inte helt säker. Lucka nummer 15. Ja! Här fick vi en då. Det här är alltså Comforting Body Milk. Och den här ska jag definitivt spara då. Åh ja! Luktar jättegott av någon lättare variant av blomma. Kanske lotus eller kanske vi ska se om det är någon som... Om det står någonting, vilken doft det är. Amara flower, seed oil, sunflower, seed oil. Orange flower oil, jag vet inte riktigt. Whoop! Men snälla, är man flamsig eller tramsig? Ja. Den flög åt helvete, ni får se den sen. Kul med en body milk. Aj, jag slog i min nagel när jag försökte rädda den. Det går bra nu hörni. Det här med att jobba hela nätterna börjar snart och inte vara hållbart längre. Om jag ska kunna sova någonting snart alltså.
En har inte sovit en full natt sen kalendrarna kom. Lucka nummer 16 så har vi också en cleansing mousse. Och det här är cleansing mousse till ansiktet antar jag. Vi ska se. Rengöringsmousse för ansikte. Skölj omedelbart rikligt med vatten. Jag vill inte, när de är plomberade så vill jag inte dofta dem ifall jag inte ska ha dem kvar. Men det är ju större chans tänker jag att den här kommer passa mitt ansikte bättre än Black Clay Cleansing Gel. Cleansing mousse. I like it. So far so good. Storlekarna är fantastiskt bra om man vill testa det här märket. En av de bättre, ska man säga, märkesspecifika adventskalendrarna hittills. 17. I 17 så har vi en till så här och det är light day cream igen. Ska se här. Det står bara light day cream i två olika. Det står delikat och ledgery. Du vet jag kan inte någon typ av franska. Jag måste googla de här sen. För att det står inga beskrivningar. Det är ju inte så konstigt, det är ju en kalender så. Men jag kan inte säga någonting för att jag vet ingenting. Glömde vi öppna nummer 9? Ja, jag hoppade bara över nummer 9 förut. Idiot. Sorry. Jag bara hoppade över den bara. I nummer 9 så var det en anti-redness balm. Undvik ögonområdet. Vad kan du vara då? Är du ett anti-redness nourishing balm? Det här är nog ett läppbalsam. Det är ett väldigt tjockt balm. Det här är definitivt ett läppbalsam. Det var ju det jag ville ha ju. Absolut utmärkt. Nu vet inte jag vad jag var på eftersom jag glömde den där då. Men det kanske 17, kanske 18 är det kanske dags för. Sorry att jag hoppar. Här är också ett balm av något slag. Här står det Revitalizing Balm The Nut. Oj oj oj. Här är också tjockt som ett läppbalsam. Då kanske det här inte är ett läppbalsam. Rose, det är rose och lavender i alla fall. Jag måste kolla vad det är. Det är något typ av tjockare balm i alla fall. Kanske skulle ha haft en fransk översättare här. Så det kan det kunna vara i rummet, han kan ändå mer än mig. Sen har vi en till bath och shower gel i Neroli Bigarde. Ja, det är samma doft som den jag gillade innan. Det var nog på bodymilken som jag slängde åt Fanders. Luktar fantastiskt gott. Det är nog den jag får behålla då. Då kommer jag nog behålla den där som jag slängde åt Fanders. Både exfoliaten och den här shower gelen tror jag. Luktar jättegott. Jag köper hellre sen en full size i den stol eller i de produkterna som jag tyckte om liksom. 20, 21, 22. Då är 20 på den här sidan eller? Yes. Och där är det ytterligare en BB cream. SPF 15 med moringa extrakt. Jag gillar inte grejer med att det är en färgad produkt. Det stör mig faktiskt ganska mycket. Om jag ska vara ärlig. Och nu är det två färgade produkter. Sorry. Men det här är tyvärr ganska typiskt franska märken alltså. Racist AF. I don't like it. Makes me very pissed off. Sedan har vi ett eukalyptus balm. Och det här är ett balm. Det står bara, jag vet inte. Det står bara att jag inte ska ha dem i ögonen. Och det här är ett repairing och protecting balm. Med eukalyptus. Den här kommer Fredrik leva för. Han älskar alltid med eukalyptus. Jag är ledsen att jag inte har några bättre svar. Ni kommer få berätta för mig nere i kommentarsfältet. Direkt efter den här videon så kommer jag gå och googla lite. Definitivt. Det var 21. Då kör vi 22. Fantastiskt fin. Och så är det ett sånt här balm till. Balm de nut. Nuit. Jag vet inte vad det betyder. Ja, en till sån här. Vi har alltså fått, vi får ju typ 3 varje. Det ser ju jag ett tema. Och jag vet inte vad de gör så jag måste ta reda på det. 23. 2 luckor kvar. Här har vi en hand och nail cream. Det gillar jag jättemycket. Det här är deras Magnolia Blanc. Åh, wow. Luktar helt fantastiskt. Den här kommer 100% att ha kvar. Gud vad roligt. Luktar helt fantastiskt gott. Och så är det då lucka nummer 24. Och där är det någonting större. Nu ska vi se. Decklior. Hur man nu säger detta. Vet i alla fall hur man avslutar med någonting större. Det här är deras clay powder cleanser. Det här är alltså, det är inget vätska här i. Det är bara puder.
Och det här är alltså en cleanser som man lägger ut lite i handen, antar jag, med vatten. Det står så här: this cleansing powder enriched with neroli och green oregano essential oils deeply purifies oily and or combination skin. In contact with water, the formula turns into a delicate foam and eliminates impurities, normalizes sebum production och minimizes pores. Kul med en full size i sista. Det är allt jag begär typ av kalendrarna, att de sista luckorna ska vara bland de bästa. Wow! Jättetrevlig kalender. Jag vet att den är väldigt dyr. Jag länkar alla olika varianter där nedanför, så får ni kika vilka som är billigast just då. Men jättetrevlig kalender tycker jag. Speciellt om man är intresserad av märket som helhet. Jag har flera frågetecken här som jag ska definitivt kika upp. Jag kommer behålla den här som jag testade sist, hand och nail. De här kroppsgrejerna som jag pratade om tidigare, jag kommer faktiskt behålla en hel del. Jag ska ta reda på de här balmen är också, så ska jag spara dem också tror jag, några stycken, och testa. Tack så mycket för att ni ville se den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Kika någon av mina andra 60 adventskalendrar så blir jag mycket glad. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!